Per Hansson, lagkapten, HIF. Det blev 1-0 till er mot Värnamo, men det var inte med så mycket mer smak. Nej, alltså det är oerhört skönt att vinna. 1-0-segrar är ofta de absolut skönaste. Spelmässigt så är det klart att det inte klickar någonstans idag. Framförallt första halvlek är ju inte bra. Vi går in med 0-0 i paus, vilket vi får vara ganska nöjda med. Andra halvlek är väl kanske lite bättre, men det är ju långt ifrån vad vi vill egentligen. Det som jag tycker är oerhört starkt är att vi trots allt går härifrån med 3 poäng igen. Och vi har tagit många poäng i år, även om spelet har hackat stundtals, vilket gjorde rejält idag. Och det här du säger nu, det har du fått säga efter några matcher faktiskt mot slutet? Ja, nej men absolut. Det klickar bättre i början av säsongen. Vi har vunnit våra matcher på slutet också, bortsett från de 2 senaste här med ett kryss och sådär. Men det är klart att det klickar inte spelmässigt, det gör det inte. Defensivt tycker jag det är okej. Presspelet kanske inte sitter där vi vill ha det riktigt, men det offensiva spelet är där mer att önska av. Visst, vi har chanser i andra halvlek att punktera matchen, gör 2-0 och då blir det lite annorlunda slut på matchen. Men ja, jag håller med dig. Vi har fått en hel del gånger nu fått säga att det inte klickar. Och det är klart att det är inte bra. Det som är positivt, återigen, vi vinner. Men jag antar att ni pratar om det här ständigt och kontinuerligt och så. Vad är det, du som har varit med så länge, vad är det som gör att det är så svårt att rätta till det? Ja, alltså jag hade velat ha ett enkelt svar på det. Alltså då hade man ju kunnat få allting att stämma. Det är en motståndare också. Och det är klart att ju längre säsongen går, ju mer läser de oss också och vad vi gör och vad vi är duktiga på. Och det hade Värnamo också gjort. De stängde av oss ganska bra uppspelsfasen. Och då blev vi lite låsta. Och jag önskar att jag kan säga till dig att vi har en nyckel på detta. Vi ska göra se eller så istället. Och vi tittar mycket bilder. Vi tittar på hur vi ska kunna låsa upp motståndarna på ett annat sätt. Men framförallt idag så tycker jag att den här långa bollen ut på forwards kommer alldeles för ofta. Den är bra att ha ibland. Men det är klart att vi vill inte spela på det viset hela tiden. Och ja, jag önskar att jag hade den nyckeln. Det känns lite märkligt att titta på och se att Värnamo som kom med 6 raka förluster och är klart sist i tabellen är de som är spelförande på Olympia första halvan av första halvlek tills det blir jämnare. Ja, nej men absolut. Framförallt första halvlek så är vi inte nöjda med matchen och Värnamo gör det bra. De är ett spelande lag och de har många förluster, de ligger i botten. Men det har jag sagt sedan jag kom hem, utan jag har förstått att den här serien finns inga lätta matcher. Det är så väldigt jämnt mellan toppen och botten och när det inte stämmer för oss en dag, det stämmer lite bättre för Värnamo, vilket det gjorde i första halvlek för dem. Då är serien så här jämn. Det är klart att vi vill vara det spelförande laget och spela bättre än så här. Det är inget stick under stol med. Men vi gick ändå härifrån med 3 poäng igen. Vad har ni sagt till varandra efter matchen då? För ni har vunnit, ni har tagit 3 poäng, men ni har varit inne en stund i omklädningsrummet innan ni kommer ut här. Nej, men det var väl framförallt det. Det var väl ganska mycket. Det var väl, för att vara en vinst just idag så var det ganska tyst i omklädningsrummet. Det är klart att det var väl en lättnad att vi vann idag. Därför att det var ingen bra match spelmässigt och det vet vi om. Samtidigt är det, och det kan jag säga många gånger, det är en fantastisk grupp människor här. Jag älskar dem allihopa där inne och vi har ett gott tugg i laget och alla gör verkligen allt varje dag, både på träning och match. Det är ingen som ska tro någonting annat, men det är klart att vi är ju inte alls nöjda med hur spelet ser ut idag, absolut inte. Men kanske blir det bättre då när det blir en god bit i sista matchen innan sommaruppehållet. En toppmatch mot Falkenberg borta. Ja, det är en bra match. Det är en rolig att spela och toppmatch är alltid rolig. Och det kommer bli en jättetuff match. Nu har vi en vecka till den matchen så vi får läka lite så och försöka njuta av 3 poäng. Och sen får vi komma upp och bli ännu starkare i nästa match. Tack så mycket. Tack.